I det lilla samhället Lysvik i norra Värmland så har en gymnasieskola beslutat sig för att slänga ut elever bara för att ha råd att fortsätta terminen. Vi möter Quasimodo Bengtsson. Det är mycket elever då och så. Och nu när finanskrisen slog till här i höst, alltså, vi pratar ju rätt med oss flera gånger då att det kan att 200 studenterna, men ja, det blir ju nedskärningar på skolorna. Det var ju några som verkligen var tvungna att sluta så här, och av eleverna så var det ju bara jag då egentligen som. Går det med löken, Björn? Jo, det var. Ja, hallå du. Du, skulle du vilja köpa barn och unga socialtjänster? Ja, vi har ju faktiskt fått in en hel del brev till oss här på Bröderna Gourmet. Och jag tänkte att jag skulle läsa upp några av dem här i programmet. Jag ser här. Till Bröderna Gourmet. Vad kul, det är jättekul att vi skickar in brev till oss. Ja, det här är från Mattias i Hällesand som undrar: hur ser det egentligen att släktträd ut? För det verkar som att ni är släkt med varenda kotte. Ja, Mattias, då är det så här att vår pappa är ju initialen för latin. Det var ju när som fick gå då, eller ja, när. Det var ju egentligen bara jag. Det är ju som det är. Det är ju någon liksom som ändå måste offra sig. Ja, jag känner att bäst jag kan väl göra. Ja, jag försöker ju livnära mig lite. Jag har ju en gitarr då, som jag fick i studentpresent i förtid. Det känns lite dumt nu. David, det blev inte kvar här. Vill du komma och smaka? Det ser riktigt gott ut. Det är som att du rolig gott. Det är så otroligt. Kanske 9 på kvällen eller något sånt, så kan man dra in en 25 spänn kanske. Vill du köpa morok? Jag vet inte, det är lite. Ja, det blir ju ingen skidåkning nu när vi är i Alperna. För att det är alldeles för varmt. Det är ju till och med öppen is ute vid Husbjörnen. Öppen is? Ja. Nu kommer jag inte få det, vänta. Ja, sågarn har det blivit, och det har blivit hamran och Jesus bland annat har det blivit. Och ja, men ta lite sån här, du vet, han är ju puckelrygg, vet du, så här, typ puckelryggen och monstret, ja, och äckel. Ja, det har ju blivit monstret också, och puckelnissa har det blivit också. Hur får ni allt att bli så gott egentligen? Och det är en hemlighet som jag faktiskt inte kan berätta om. Det är en hemlighet.
vill alltså ha bred i sanning. Hahaha.